Hej allihopa, välkommen till en video, fett kul att ha er här, hoppas ni mår dunder, tjena tjena. Det är Magic Mike. Ooh, tjena tjena. Tjena, hej, läget nice. Idag är det dags för lite Scribble.io, eller IO. Jag har gjort en sån här video tidigare och folk sa att vi borde göra en till. Och jag tänker att vi lyssnar på er. Jag hoppas att vi kommer ha kul idag. Idag sitter jag här med två idioter, vi har Kasper och vi har Dats. Ja då. Ja. Nu är man kallad för idiot här också. Det har redan blivit varslad liksom. Nu blir man kallad för idiot. Det vi kommer göra då är att vi kommer tävla om vem som är bäst på att rita. Nej, inte riktigt, vem som är bäst på att gissa vad vi ritar. Jag tror ni kommer förstå. Det kommer vara en ny runda varje gång. Eller det kommer vara, vad är det, 5 rundor. Man får 60 sekunder på sig att rita. De andra ska gissa vad det är för något. Ja, de andra ska gissa vad det är för något. Och man får skriva ett ord. Och det som, ja men det är typ så det är. Och sen den som gissar rätt ord först, Den får 5k-swishen. Nej, okej, den får flest poäng. Och sen så, ja, man kan komma 1, 2 eller 3. Vi är 3 stycken, det är fett kul. Vi brukar köra på min livestream ibland. Det är jävligt nice. Glöm inte att lämna like på videon. Glöm fan inte att göra det. Och prenumerera på kanalen om du inte redan gjort det. Och skriv om du vill ha mer sånt här. En fun fact nu. Jag hällde upp Nocco i glas nu. Fan vad konstigt det smakar. Bro, tror du det är bash eller vad är det? Runda 1, vem startar? Det är jag! Oh my god, det här är fett svårt. Ja, men det här är fett svårt. Jag sa på att det här är... Oh, jävlar. Tänk på att jag har dyslexi också, boys. Ja, vad fan är det där? Vad är det här? Nej, men alltså det jag vet inte faktiskt. Men bro, är det en missbildad morot eller vad som händer? Nej, mannen, aha. Nej. Jag vill önska göra bättre. Shit, tjena. Va, V? Det är ju ett gevär av någon slag typ. Det är en... Vad som händer? Ja, ni är på rätt väg boys, men inte riktigt där. Det är en... 15 sekunder, det är nära, alltså det är något. Det är ett typ av gevär, men jag tänker inte säga vilket gevär det är. Kom igen! Åh, jag är så jävla bra på det! Nej. Alltså, jo, bro, kolla, det står V och R, tänk efter. Hagelgevär! Nice. That's väldigt ondigt. Här är bra. Det måste vara typ bajskorv. Alltså, 100% att det är bajskorv. Alltså det känns som att... Alltså vi har en minut på oss, det här är så jävla... Ja, kommer det är ingen jävla Picasso nu, kom igen nu. Nej, kom igen, kör bara. För fan. Men vad gör du nu? Hur gör man? Black screen liksom, ja. Nej. Okej, nu kör jag fast car. Men bro, fast car. Är det nattklubb eller vad händer? Det är en gruppe, det är någon slag av kagge. Men vad är det här? Och nu så kommer det till kaken. Ja, vadå till kaken? Vad fan ritar du? Alltså det här får en sån jävla... Vad är det här? Men vad håller du på med? Min video kommer bli gulmarkerad. Det här är det sjukaste jag sett. Alltså vad? Nej, alltså. Det här är... Nej, alltså. Och nu kommer det. Nej. Oh my god! Nej, du är så jävla dålig, det är helt sjukt! Kör nu för fan! Okej, det här kan bli ganska svårt. På en dislike om jag är bara det, jag är fucking master of master. Alltså den här, tänk på att den här grabben är så jävla krallig. Alltså det här är Linus Karlén nivå. Okej. Okay. Och du vet när, om man, T, det är någonting med T. Karlén, ja men du behöver inte skriva det! Ja, okej, okay, men och sen så är det typ så här. Men de brukar kallas för något, att man är något. Va? Ja, man kallas för någonting när man är någonting och han ska tävla här, så är en massa judges. Stop. Oh my god, scen, vad fan vet jag? Nej, vad fan? Atlet, oh my god, fan! Skulle du sagt någon annan? Nej, men alltså... Är du skön Anton? Du ska rita någon sjunger och rita en jävla shit, balle alltså. Liksom. Okay. Nej, jag blir kickad, vad fan händer? Ja, för vi dislikar det tror jag. Nej! Ja men gå in i rummet igen, du kan joina. Du hade ändå 0 poäng. Den här är lite easy alltså. Jag tror fan du kommer sätta den här. Vad, okej. Avokado. Vad fan, det är helt jävla. Jag bara hörde skriva det. Men alltså, hur fan kunde du gissa rätt på det? Ja, fast jag kan säga, det där var den sämsta jävla... Nej, men jag var inte klar. Jag var bara skriva. Ja, what the fuck? Sådär, ja. Sen så är en Shono här. Så. Ja, det är en Juno. Ja, det är en Shono. Han knallar in i den här grejen. Ja, men det vet jag. Ja. Och sen så är det här, ja. Det där är året. Och sen kommer han ut. Nej, du driver med mig. Det är så enkelt. Ja, men mannen. Det är fucking som är helt aho. Men vad är det? Fängelse, det är väl typ det. Nej, alltså det är så enkelt. Alltså Samuel, du är real.
Alltså det är tjoff. 5 sektorer, 5 sektorer. Okej, okay. Hur fan har Anton mer poäng än mig? What the fuck? Men Anton leder! Det här är Dats. Ja, där är Dats. Han är en man. Ja. Med en väldigt, väldigt stor kagge. Ja, och han... Vad är för jävla grej där vid halsen? Har en stor kagge, men det är kragen så här, du vet. Och han är glad hela dagarna och sådär. Men ibland så mår han dåligt för han har en väldigt stor kagge och han blir retad väldigt ofta. Men... ibland så måste han äta någonting som... Okej, jag hinner inte med din jävla livshistoria, kör nu! Kör! Och det är bra att äta den här grejen. För det som han äter gör så att kaggen minskar helt enkelt. Du driver med mig? Nej, det är mannen, det är enkelt. Vad fuck snackar ni om? Ja, men mannen, du riktar som att det var en jävla Harry Potter-bok med någon jävla... Va fan, alltså! Nej, alltså vad ska man äta? Jag pallar, du är så jävla dålig. Lite kyckling på sin tallrik. Broccoli, sallad, oh my god. Alltså! Rita en sallad, jag skit i din livshistoria. Vad är för nötter? Åh, oh, det här är sinnes. Nej, det där var helt sjukt alltså. Kommer en gubbe här igen. Alltså, jag är trött på de här gubbarna. Nice, han har 3 fingrar. Åh, oh, men det är ingen han. Kvinna! Alltså, jag fattar inte. Din. Ginger. Vad står det? Levemang. Kung. Ja, konung är det jag gissar på. Ja! Oh! Alltså, det är något kungligt. Det är något kungligt. Vad fan är det där? Frasse King eller vadå? Prinsess, alltså mannen, en prinsessa. Oh my god, hon kanske har lite längre hår. Ja, oh, just det, det är fan sant. Det är inget hår, det där är... Den här är så jävla götski. Den här borde fan vara enkel. Jag är redo med tempoet. Nej. Woo! Jag stavade fel första. Skitsamma, fick mest poäng. Yes, yes, yes. Oh nej, that's Anton is choosing a word. Fuck. Nej, alltså, jag snear Anton, jag kommer att ta... It's time to make it rain. That's leder alltså, jag måste ha den här. Jag måste ha den här. Nej. Men han tar dem längst på ordet. Päronsaft. Oh, men gör du! Green screen. Green screen liksom, ja. Black screen. Alltså du vet att det är 60 sekunder på. What the fuck? Fast bro, den där var inte så fucking svår. Nej, men mannen, han har gjort streck bara, inget annat. Varför får jag så svåra grejer? Alltså jag orkar inte. Nej, alltså det är hästar på allt det blir. Nej, du börjar komma förbi mig nu. Det är en gubbe igen. Okej. Om det är någon jävla... Varför mycket gubbar alltså? I Linus Kalén. Han har stora arm. Ja, jag vet. Nej. Va? Mannen. Ja. Han har någon skada i nillet. Vad kan man få då? Åh! Jag vet inte, jag skulle göra det bättre alltså, helt ärligt. Uff, de här alltså, vänta, jag måste bara hitta en bra grej till den här. Nej, du får en tumme upp på mig. Ja, jag vet för det. Fuck. Ja, det här blir inte så kräft ändå. Fan är det där, det ser ut som blyg. Oj, in i helvetes. Så, nej, jag driver med mitt liv. Men ser så här, vissa brudar brukar tatuera på skinkan. Det är illa att jag sa bon! Nej, okej, okay. sista rundan, nu kör vi. That's, okay. Oh nej. Jag måste vara snabbare. That's, ibland så brukar han snå godis från affären. Ja. Och ibland så mår han, lite. Nej, alltså Anton, fucking längre tid det tar ju mindre poäng får vi. Och, han brukar vara här inne när han snor godis. För att ja, han har betett sig dåligt helt enkelt. Han brukar hamna i det här stället när han kingar. Och här ute står det en polis och kollar in på han. Som har en jävligt stor kagge. Med en donut i handen. Nej men alltså vad är det här? Varför är jag så dålig? Och det är inte svårare än så. Och i helhet. Nej, jag är lost. Jag vet inte. Så jag är that ledsen för att han sitter här inne och kan inte komma ut. Nej, jag kan inte. I'm out. Du får en dislike av mig. Vad var det här? Cell, alltså nej! Alltså nej! Shit alltså. Ja, det där alltså. Är ni helt sjuk i huvudet eller? Kommer det någon mer? Jag tänker inte göra mig. Det här borde ni lätt kunna driva. Va? Nej, jag fattar inte. Jag fattar inte. Va? Nej, alltså fan. Vad driver ni med mig? Du är dum alltså. Nej, jag tänker inte säga det mer. Fuck you, det här ska ni ha. Nej, men förklara lite. Det här är keft. Ja, verkligen. Det här är riktigt keft. Jag fattar inte någonting alltså. Man kan använda det i köket, man kan döda någon med det, jag vet inte. Bro, det var en... Daaah! Alltså, det var bra! Det var krävs! Nej, alltså... Svärd! Alltså...
Hur är det där en kniv? Hur det där var en kniv! Driver du med mig? Det där var ingen jävla kniv. Oh, ej, jag tog den sjukaste grejen. Oh, kast åt ledningen dock. Ja, men jag tog den sjukaste grejen. Ingen kommer kunna gissa den här. Så här var bra för Säg till mig att du inte jag kan gissa den. Säg till mig. Sådär ja. Sådär ja. Det är ett typ av instrument. Nej. Ah. Samuel Funfact, du har ju spelat massa instrument. Ja, det har jag faktiskt gjort, men inte det här. Är det massa instrument? Gitarr var det, men ja. Det här kan jag inte. Så här ser det ut, i princip. Kolla på. En kagge. Nej, jag kan inte. Ja, men, jag kan nog det. Nej, fuck you alltså, vad är det här? Kasso, ja just det, ja det där. Jag tänkte på banjo. Jag kom sist. Okay. Koningen. Jag vill ha rematch. Okej, vad fick jag? Kom igen. Nej, jag fick inte välja. Nej, vad blev det? Du tar alltid upp längst stolen. Jag vet inte vad det här är. Alltså. Men googla snabbt. Okej. Nej, så jag förstod inte riktigt, men absolut. Nej, alltså ej, du börjar med att det här är that. Okej, det här är that. Det här är that. Han, ja, han har det här. Han det är 30 ögon. Sekunder kvar, han får man jobba på nu. Sen har han sånt här. Han har beard. Beard. And that's called something I didn't know actually. But he got a beard and he's very nice, yeah. Ja, så han har skägg här liksom. Men, oh my god, vad fan! Jag vet inte. Jag förstår, ni är ju nära, men jag vet, det heter något speciellt. Jag vet inte. Pipsquick! Vad fan är det? Jag har aldrig talat om det. Ja, nu blir det en gubbe igen här då. Ja. Mycket gubbar här. Jag har gjort gubbar varje runda, tror jag. Okej. Okay. Alltså ni två fick så jävla F i bild i shield. Nej, jag fick fan ben och sådär. Finns inte en chans att du fick ben? Ja, jag fick fan, jag är en konung. Flicka ledsen. Nej, det är ingenting med ledsen eller någonting. Inte det. Fan, jag ska göra bättre alltså. Nej, jag vet inte. Nu är det dåligt på det. Alltså, han är en grovarbetare om man säger så. Han jobbar i en gruva liksom. Då kan man bli lite, vadå? Smutsig. Konung. Nej, vad säger du? Oh my god, och Kasper han precis. Åh, nej. Det är tre. Woo! Yes! Så viktigt! Jag är så jävla jättad på rita. Nu är det dags. Nu blir det en gubbe igen. Nej, alltså det kommer bli en livshistoria. Nej. Ja, jag pallar inte vid det här, alltså på riktigt. Det är dags. På sidorna här. Det är hus. Det här är London liksom. Men skit i det. Det här är hus. I mitten här. Så är det en väg. Går bilar här. Men här finns det någonting. Som man kan hoppa ner i. Och det finns vatten här nere. Så där nere. Tror du med rätt? Ja. Så när Dats går här. Så kan han ramla ner här. Han kan lyfta på den här, han kan lyfta på den här grejen och hoppa ner och bada, som jag brukar göra. Och svårare än så är det inte. Tänk på att det här är något speciellt. Vad är den här grejen? Vart ligger den här grejen? På en gata, eller hur? Gatubrunn, koningen. Fan! Men alltså, vad är det jag får för svåra ord? Jag orkar, alltså... Mannen, ni tar de längsta ordet som ni finns. Ni kommer döda mig, men det är en gubbe igen, alltså. Ah, shit, alltså, jag har nock i ögonen, alltså. Jag är här en präst. Bro, jag vet inte om du har ritat han upp och ner eller inte. Nej. Det är inget speciellt yrke, absolut inte. Det är fan i mig tomten. Axbom först, men... Alltså, det är någonting med alltså, släktingar, alltså, vi snackar sådär. Alltså, han är gammal, vi snackar... Eller, han behöver inte vara gammal, men... Oh, jalla. Jag vet inte varför du gammalt skägg och grejer, men alltså... Farao! Är du släkt med Farao? Är du släkt med Farao? Ja, den här är helt jävla... Alltså, om jag klarar den här ritningen... Ja, alltså, men kör nu! 56! Om jag klarar den här ritningen, då förstår jag inte varför min lärare gav mig det betyget jag fick. Ja, jag vet vad det är. En svan. Sen här är en massa plattor, kan man väl säga. Vad fan är det här? Men så här, en gubbe. Det är en stav nog fel. Vad fan är det? Vänta, jag måste strypa hunden. Nej! Du driver med mig! Vad fan gjorde du? Nej. Det är enkelt, mannen. Vadå lätt? Alltså mannen, om du inte kan det här, då vet jag inte vad du har fått. Ja, men jag kan inte. Från. Vad marklyfter du med? Koningen. Ryggdott, oh my god. Oh shit, alltså. Din... Och nu är det that. Ja, kör nu för fan. Nej, jag är redo nu. Nu är jag redo. Okej, du är redo, eller? Ja, jag är redo. Kör. Ja, jag har hunden i famnen nu. That, han brukar vara på hundutställningar. Det är en tvåa här. Och det är en etta här. Och det är en trea här. Och obviously så står Samuel på... andra plats tydligen. Okej. Ja, och Dats han står längst upp här. Och Kasper står här. Ja, det är klart. Och Dats, han får ju någonting. En stor, fin sak. Och det här är ju då själva föremålet då. Fan, är det heter nu igen? Just det. Nej.
Ja, det, och det, jag kan ju säga också att Ben Cactus har gjort en låt om det här. Jag vet inte hur den går riktigt. Yes! Va? Oh my god! Okej. Den här borde vara, den här borde jag fan sätta nu alltså. Nu kör vi. Jag förstår inte. Jag måste söka upp hur stavas. Da! Sådär ja. Sådär ja. Va? Oh my god, alltså ni två alltså. Ni två. Jag har ju dyslexi. Jag vet inte vad Anton har att skylla på. Jag också det. Han har alla dyslexi. Oh my god, alltså. Du driver med mig. Du driver. Hur stavar man det? Bäst. Oh my god, det är så steko. Här har vi en historia då. Det handlar om Anton. Anton är på väg hem. Han går inte till sitt vanliga hem, utan han går till, han går in här i sin, hur ska man säga det här? Grotta. Nej, det driver mig. Oh my god, grotta. Han går in i sin. Jag tänkte jag bara grotta med å, jag bara what the fuck. Fan, det är jämnt alltså, det är jämnt. Ja. När han, ja, när han, man kan kalla han ibland för en vandrande björn. Och björnen här, han älskar mycket goda saker. När man är ute och fiskar ibland så kan man använda sig av det. Och det här ska ju vara en, någonting gott. Ibland så när man fiskar så kan man också använda sig av det här fiskespö då. Och man använder sig av ett lina så här. Och här nere så finns det, är det en sån här grej. Och sen så sitter det lite kak på den här. Och där. Det är grejen. Nej, alltså jag säger bara, du riktar så jävla dåligt. Mm. Och det äter ju då konungen. Och det kan man ju använda sig av som Nej, nej, alltså, nej. Du kommer bli arg som. Du kommer bli arg. Det är någonting som kaxen äter liksom. Man säger så. Ja, du är inne på det. Ja. Jag har skrivit det va? Ja. Oh, jag har skrivit, oh my god, vad exakt. Oh shit. Jag vet inte vad jag ska ta. Ja, där borde vi lättas. Det här är Dads. Han är skitförbannad. Ja. Alltså verkligen skitledsen. Här är av hans kropp, ja. Här har vi en kul mage. Aha. En liten kul mage bara. Här är ben, där med. Här har vi hans fötter. Här har hans armar. Ja. Oh my god, jag förstår inte. Är du klar? Vad är det där? Nej, jag förstår inte. Se, 10 sek, hallå! Han fryser lite om fossingarna. Man kan ju dra på någonting på fötterna, man brukar ha på sig det ganska ofta. Alltså, nice att du ger oss när det är 5 sekunder kvar. Ja, men vadå? Jag vill inte säga för mycket. Easy. Jävla dåligt, jag blir så jävla tilt på det här. Alltså, jag är så jävla glad för ingen av er kommer rätt. Va? Du får inte heller poäng då. Nej, jag fan inte bryr mig. Oj, jag vet inte, what the fuck, ditt mellanrum där? Vad nu? Bror, alltså jag gjorde till och med det här i Husby. Om inte ni har gjort det, då vet jag inte vad. Ja, jag kommer inte ihåg vad det heter. När man gick på dagis så hoppade man någonting. Inte king. Minns du det? När man spelar king? Ja. Vad fan är det här? Vad fan är det heter? Nej, alltså jag vet inte vad det heter. Det här går inte att göra bättre. Letra. Men det ska ju vara ett ord till. Jag vet! Ja. Man kan inte bara skriva hoppa. Ja, yes! Jag satt där. Hoppa hage. Hoppa hage, just det, så heter det. Fan. Åh, men jag fick bara 80 points. Inte bra alltså. Okay. Jag säger det, det där. Nej, vet du, jag leder näst. Nej, jag ligger sist. Ja, that's leader. Åh, det är close. Det är jävligt close nu. That ska jag senare alltså. Jag säger bara. Ibland så finns de här koningarna. Men nej, ska vi se. Här är en väg. Och här. Ja. Vid sidan av så är det liksom staket. För du måste ha staket, för annars så rymmer de. Och här inne så vandrar det runt allt från koningar med långa halsar. Fan! Och kanske en flodhäst också. Bro, du kanske måste rita djuret. Ja, det är en massa djur liksom. Och här inne, här kan man... Och här kan man stå, nej, här inne, man kan åka här och kolla på dem. Man så kan gå runt här inne och kolla in på dem. Det är inne på det. Det är jävla nobjävel alltså. Ja. Jag kan inte sånt här. Fan alltså, fuck you! Åh. Oh. Du gjorde det bra. My bad alltså. Där är Linus Karén. Ja, stark är han. Han är stark som fan. Är han ledsen? Kingen. Nej, ja, ja. Nej, min hund är på bordet, jag ser ingenting. Jaha, åh jäklar han. Det ser ut som ett hjärta. Är det en tröja han har på sig eller? Nej, verkligen inte. Va? Det är nipples, det är Linus Karlén. Han älskar ju att göra en grej i sitt liv. Han älskar ju flera grejer, men det här är en grej av sakerna han gillar. Vad och gillar han den här koningen? Och vi pratade mycket om det här innan vi spelade in den här videon. Vad gillar vi att göra varje dag? Runka. Vad brukar vi göra varje dag? Runka. Nej, det gör vi inte, Dads.
Träna, oh my god. Ja, men alltså... ska vi ta en håll? Manny, jag sa vad gillar vi gör, vi har pratat om det här varje ja, dag. Ja, men Manny, du kunde lika gärna gjort någon jävla snubbe som bänkar. Ja, men... hur fan ska jag rita någon som bänkar? Kan du okej, göra det? Här, jag kommer hinna med allt, så här gör du. Ja, men jag fick inte AI-bild. Ja, den där hade det faktiskt funkat bra. Ja, men jag vet inte hur man gör sånt där. Okej, okej, din nu, din ja, nu. Ja, kör nu. Jag hann inte, jag alltså, fan. That's one, vem fan är som mig helt. Och jag kom sist igen, nej jag ger upp. Helt fucking, vem fan är som mig? Så, det var väl det då, känner jag helt enkelt. Kul att spela mot er. Min punkkula. Ja, du, min vred sig häromdagen. Hoppas ni tycker att videon, glöm inte lämna like som sagt. Ah. Och vill ni ha nu så är det bara kommentera. Schysst jävla bra, här sitter jag. Kolla snabbt. Hunden bara hänger där. Glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen om du är ny. Så, och skriv om ni vill ha en till sån här video. Borde vi köra här med lite följare kanske? Eller någon sån här kul. Vad vet jag? Det här är ett spel som får en att bli osams med sina vänner kan jag säga. Jag säger bara så här. Glöm inte att prenumerera. Eller prenumerera vad fan det heter. För det kommer släppas banger-videos. Som... ja. Vad är det för något? Det vet du själv. Twerkar, när Kasper twerkar. Ja, just det. Den är sjuk. Den måste ni vänta på. Alltså. Den är galen. Så subba nu så missar ni inte när Kasper twerkar. Och that kommer flasha kaken med 300k. Det blir sjukt. Ja, jag hoppar ut genom fönstret nu. Ja, tjena. Ja, gör det.